Maxus och det snåliga bubbelgummit, kapitel 6, den glömda dalen. De tre syskonen for ut över havet i sin bubbelgummifarkost och var pirriga och fulla av förväntan. Lillfia skrattade och tjöt under sin höjdarhatt. Tack, Pisse, för att du fann den åt mig. Nu kan jag klara av att vara uppe i det blå, kvittrade hon glatt. Det var nog en uppåtpuff du behövde. Ofta är de enklaste lösningarna de bästa, sa Bisse förnuftigt. Gojan flaxade efter dem i den varma och soliga eftermiddagen. Den flaxade in i korgen och landade på Lillfias hatt. Slog sig ner där och började putsa på fjädrarna i hatten. Lillfia, ser ut som Gojan hittar sin kompis. Ha, du ser ut som ett fågelbo, sa Maxus och skrattade. Ballongen flög verkligen fort över havet. Det verkar som om tiden går mycket snabbare när vi flyger med den. Fast det är ju inte så konstigt. Det är ju ett förtrollat bubbelgummi, tänkte Maxus för sig själv. Det var gott om plats i korgen under ballongen. Men det började bli lite kyligt nu. De tre syskonen kröp närmare varandra för att inte frysa. Gojan började kraxa högt och flaxa ihärdigt med vingarna. Som för att berätta någonting igen. Färden gick vidare och Maxus tänkte på Robertson. Snart kommer vi att rädda dig, tänkte han för sig själv. Robertson såg förvånat på Gnist. Sen sa han. Jag har varit med om mycket i mina dagar, men du är nog den märkligaste som jag mött. Vet du någonting om kapten Goja? Frågade han hälsplamman. Gnist satt i sin skreva och knäppte igång sin eldiga banjo. En vacker melodi framträdde. Och Gnist började sjunga på en sång. I sången berättar Gnist om ett folk som bodde i vulkanen sedan urminnens tider. Det var han och hans folk som höll vulkanens låga brinnande. För en tid sedan hade många av gnistorna i vulkanen blivit sjuka och slutat flamma så starkt som förut. Alla gnistorna behövdes för att hålla vulkanen vid liv. Sången tog slut och Gnist fortsatte sin berättelse. Han berättade för Robertson om en dal på andra sidan vulkanen som var en för människor okänd och för länge sedan bortglömd plats. Här fanns det urgamla djur som inte finns någon annanstans längre i världen. Om vi inte lyckas fortsätta måla vulkanen vid liv så kommer det bli för kallt här och vi och alla djuren här kommer dö ut. Robertson lyssnade förundrat till Gnists berättelse. Men du Gnist, sa han, vad har kapten Goja med allt det här att göra och vad hela den är han nu? Frågade Gnist. Vi var tvungna att göra någonting som vi aldrig har gjort förut, sa Gnist och fortsatte sin berättelse. Robertson lyssnade vidare. Vi hade ett stort öråd, alla vi som bor här. Och kom överens om att vi var tvungna att söka hjälp ifrån världen utanför. Aporna förde budskapet vidare och bad delfinen om hjälp. Kapten Gojas båt fördes hit på samma vis som du kom hit. Kapten Goja är här och hjälper oss nu med att hålla vulkanen vid liv. Men han behöver din hjälp. Följ med mig nu, Robertson. Jag ska leda dig till kapten Goja, sa Gnist och flammade iväg längs gången. Robertson reste sig och följde efter in i den mörka, mörka gången. Som nu lös upp av hans ledsagare och nyfunnen vän. Men vad är det här? Sa Bisse och slickade i sig en av snöflingorna som nu föll ner från himlen. Skulle inte vi söderut mot värmen din ö med bananer? Huttrade han fram.
Ja, någonting stämmer inte som det ska, sa Maxus. Han såg bekymrat ut över kanten på ballongkorgen och fick se ett isflak som var fullt utav pingviner. Gojan satt och burrade ihop sig på Lillfias hatt. Maxus, sa hon. Jag tänkte lite grann när vi startade. Jag försökte koncentrera mig på att inte tänka. Men det var ju så varmt och jag kunde inte låta bli att tänka på kola isglass. Förlåt, Bisse. Fortsatte hon skamset under hatten. Jaha, ja, då fattar jag, sa Bisse. Tur för dig som har hatten och gojen som värmer dig. Vi andra fryser ju som den, sa han lite bekymrat. Vi måste landa någonstans och starta om igen, tänkte Maxus och spanade in det stora isflaket med alla pingvinerna. Jo då, det skulle gå att landa där, på den bortre sidan av det stora isflaket. Maxus berättade om sin plan för sina syskon och letade efter sin rostiga krokiga spik i bröstfickan på sina snickarbyxor. Robertson följde nyfiket efter Gnist. De kom längre och djupare in i berget genom den svala, långa gången. De kom fram till en lång trappa som förde dem djupare ner i vulkanens inre. Gnist stannade vid en vägg i en stor sal som var upplyst av tusentals små bleka gnistor. Möt mitt folk, Robertson. Det här är vårt sjukhus. Här vårdas de som är sjuka och håller på att tappa gnistan, sa Gnist och fortsatt sorgset. Vi behöver din och kapten Gojas hjälp för att få lågan i vulkanen att fortsätta brinna. Gnist hostade till. Hans låga började flamma ojämnt. Jag är också smittad och min låga kommer snart att bli svagare, sa Gnist och flammade sakta upp igen till en vanlig styrka. Robertson såg på väggen framför honom med förvånade ögon. Den var full av sotiga teckningar av ön, av vulkanen och dess omgivningar. Han kunde i teckningarna se hur gnistfolket arbetade inuti vulkanen med att mata vulkanen med eld. Han såg avbilder hur en stor dal öppnade sig på andra sidan av vulkanen. Där i dalen visades solteckningarna bilder på flera olika varelser som levt på jorden för miljontals år sedan. Robertson stod häpet och tittade på de tecknade bilderna utav dinosaurier, flygödlor och små, små surikatliknande figurer. Robertson skulle just öppna munnen och fråga om bilderna på väggen. Då ett dovt muller hördes och marken under honom började vibrera. Lillfi hade lyckats peta till två små hål på hatten och hon kikade nu försiktigt ut genom hålen. Har vi hamnat på Sydpolen nu? Frågade hon lite skamset. Ja, det verkar så, sa Maxus och fortsatt. Vi får mellanlanda här och blåsa upp oss igen. Maxus måste vara snabb nu så han inte missade sin landningsplats. Han tog spiken mellan sitt pekfinger och sin tumme och förde den försiktigt in i den mittersta ballongens nedersta del. Det pyste och ballongen började med ens dala. När den var tom gjorde han samma sak med de två andra. Ballongkorgen sjönk nu allt hastigare ner mot isen. Håll i hatten, Lillfia. Det kommer nog bli en bumpig och halkig landning. Bisse, här får du dosan med bubbelgummit och stoppa ner den där i och tappa inte bort dosan, sa han till sin storebror som bara stod och gapade. Mamma, fick Bisse fram. Mamma, sa han igen och gjorde som Maxus sa.
Det dunsade till när de kom i kontakt med isen. Pingvinerna som stod i mitten på isflaket pep förfärat av undran om vad detta var för en konstig stor fågel som höll på att landa på deras isflak. De gled fram på isen i en allt för hög fart och skulle snart hamna i det iskalla vattnet. Om nu inte. Maxus grävde djupt i sina fickor på jakt efter någonting att bromsa korgen med. Jo då, där fann han det han sökte. Han hade stoppat i ett par nevande sand i fickorna förra sommaren. Han tänkte göra en fin skål med sandstrands sand, snäckor och ett ljus till mamma i julklapp. Som tur var för dem nu glömde sanden bort och blev kvar i fickorna. Maxus lutade sig ut över korgen och strödde ut sanden framför den emot vattnet framrusande korgen. Nu hände det saker. Korgen bromsade snabbt in och stannade med ett litet ryck alldeles vid kanten av isflaket. Lillfia kröp fram ur sin hatt och sa: Maxus, vad skulle mamma och pappa säga om det här? Åh du Lillfia, det som inte mamma och pappa vet, det får de ju faktiskt inte illa av, svarade Maxus. De klev ur korgen på darriga ben och tittade ner i vattnet. Som verkligen var obehagligt nära. Pshu, sa de till varandra. Se, där simmar sälar i vattnet. Åh, söta de är. Sa Bisse och pekade på tre sälar. Som nyfiket poppade upp ur havet. Sälarna skällde med pigga ögon emot dem. Lillfia vinkade glatt till sälarna och skällde tillbaka. Nu är det bråttom, sa Maxus och fortsatt. Ta nu varsin bit bubbelgum och bubbla och blås. Och gnåde den som tänker på annat än vulkaner, bananer och Robinson, sa han till sina syskon. De fick varsin bit av bubbelgummet av Maxus. De drog in luft i sina lungor och tog i ända ifrån tårna. Det smakade gott av banan och bubbelgummet. Och det glittrade som av ett gult glitter runt om ballongerna som växte sig allt större, större och större. Tre stora gula bubblor fästes av dem åter i mässingstången och korgens rep sattes dit där på rätt sätt. De lyfte sakta från isen och lämnade isflaket. Titta där, tjöt Lillfia. Pingvinerna kommer bli jätteledsna nu. De vill ju leka med oss. Hon pekade mot pingvinflocken som tjutande kom rusande mot dem. Nej du, sa Bisse. Skulle nog snarare jaga bort oss från deras plats. Jag läste att de samlas här för att föda upp sina ungar. Och så heter det ju pingviner, Lillfia. Påpekade hon bara farten för sin syster. Strunt samma, svarade hon trotsigt tillbaka. Bubbelgummiballongen får nu åter ut över öppet hav och var nu högt uppe i det blå. Robertson, ge inte upp, nu kommer vi snart, hojtade de glatt till varann. Lillfia kröp in i hatten. Gojan tog plats ovanpå den. Bisse visslade glatt en trudelutt. Och Maxus såg nöjt på den banangula ballongen. Säker som den att det blev rätt denna gång. Fortsätt att följa med Maxus på hans nästa äventyr. Eller rättare sagt fortsättning på äventyret. I kapitel 7.